Hej! Minns ni att jag sa att det skulle bli lite stökigt när Sundsvall växer? Det är nu det händer. Med många projekt som emellanåt kommer att påverka våra dagliga resor. Men vad är det egentligen som pågår? Häng med ska jag berätta. Södra kajen och Rosenborgskajen utvecklas till en centrumnära stadsdel. Sundsvall centralstation byggs om till ett modernt resecentrum som förenklar biten mellan buss, tåg och cykel. Gamla E4 byggs om till en grönskande stadsgata med gång- och cykelvägar på vardera sida. På Norra kajen fortsätter stadsdelen att växa. Häftners allé och området närmast stan rustas och bebyggs. Kvarteret Noten blir ett modernt stadskvarter med hotell, restauranger och andra verksamheter. Över Selångsån kommer vi snart att kunna ta oss via den nya storbron som blir både bredare och bättre med två rymliga gång- och cykelbanor. Men det är inte bara i innerstan det händer grejer. Väster om stan bygger vi för tryggare och mer hållbara transporter. Här bygger vi om E14 från 2 till 4 filer för att öka trafiksäkerheten och framkomligheten. Här byggs också Bergsåkerstriangeln för att koppla ihop befintliga järnvägsspår som möjliggör för smidiga och gröna godstransporter. Sundsvall växer och det kan upplevas ganska stökigt på sina håll. Därför behöver vi hjälpas åt genom att planera våra resor och ha tålamod i trafiken. För nu blir det jobbigt. Äntligen!